Troja TV här med Sebastian Benker. Välkommen till Troja. Tack så mycket. Var det snabba kast för din del att in i hetluften här direkt? Ja, det blev klart här i helgen så det var snabba ryck här ner på måndagen direkt. Du var i Kongsvinge förra säsongen. Hur var norska ligan? En rolig liga tycker jag. Bra fart och mycket spetsspelare och så. Sen så är den väl lite väl ojämn. Lite upp och ner, stor skillnad mellan topp och bottenlagen, men rolig liga, absolut. Var det en tuff säsong? Kongsvinge tillhörde väl bottenlagen? Ja, det kan man lugnt säga. Vi var väl inte med och slåss om slutspelsplatser överhuvudtaget egentligen, tycker jag inte. Utan vi fick gnugga på hela säsongen och sikta in oss på kval och hålla oss kvar. Vilket vi lyckades med i för sig, så det var väl något positivt. Hur står sig norska ligan jämfört med Division 1? Svårt att säga. Det är väl lite mitt emellan Allsvenskan och Division 1 skulle jag säga. Toppen är bra men botten är lite sämre. Men du lyckades ändå göra 19 mål där under seriespelet. Så det flöt på bra. Ja, fick tillbaka självförtroendet lite under säsongen där. Jag fick spela mycket alla spelformer så då kom det tillbaka. Tappade lite i Tingsryd kände. Men det var skönt. Så nu är man på gång. För de som inte känner till dig, hur beskriver man dig som spelare? Oj. Ja, hyfsad skridskåkning i alla fall. Jag har väl ett litet näsa för mål också. Och ska väl bidra med hårt jobb i hela banan. Det är väl tanken. Det finns ett par du känner i laget. Vilka är det? Ja, jag spelar med Jesper Eriksen i Nybro för ett par säsonger sedan. Och Rasmus Johansson i Tingsryd. Och tror jag är ett bekant namn också. Du har mött dem när du var i Nybro. Ja, i Tingsryd mötte jag dem. Hur var det? Var det tungt? Ja, det var roliga matcher. Derby-karaktär på dem. Jag kommer inte ihåg riktigt vad det blev, men vi vann väl några var, tror jag, för mig. Så det är alltid bra matcher mot Troja. Och nu direkt in här och träna idag och förhoppningsvis spela match på onsdag och sen cup till helgen. Känslorna inför det? Nej, det ska bli kul. Jag har inte spelat någon match än i år. Och lika bra att komma in i det direkt. Fyra matcher den här veckan, tror jag. Extra kul att det blir bortom mot Tingsryd på torsdag. Eller onsdag. Lite tändvätska? Ja, absolut. Men sen är det ju första matchen så man får ta det lite för vad det är, men ska gå in och köra på i alla fall. Vi säger varmt välkommen. Tack så mycket.